på själva interfacet. Här nere har vi submixen där vi har precis samma sak egentligen. Vi kan slå på fullscreen här så vi ser det bättre. Här har vi då våra olika subgrupper. Monitor 1, 2, 3, 4. Som sagt är inte helt färdig här nere. Reverb, delay och allting kommer att finnas här också. Med en egen EQ, bara för dem med en egen kompressor, en LA2A på, på den subgruppen och eh, ja, panorering och så vidare och eh, sen har vi den här delen också, det är... <coughs> jag ber om ursäkt här har vi eh, main EQ och en limiter eh, och det ser ni här ute till höger, här har jag kopplat in Slå av och på, så slår ni igång den här EQn på min, alltså på outputen och då kan jag ställa då precis hur den ska skära och eh, även Q-värde kan jag ställa här fast nu är det nog inte helt rätt, det står Q-värde men här är faktiskt frekvens. som sagt, jag har inte gjort färdigt den här delen det är ganska enkelt och snabbt att göra det dock eh, och sen har jag även kopplat in en limiter på slutet där man kan, om man vill, knäppa av och på såklart och pressa materialet så då ser ni här på input på pluggen så ser ni att jag flyttar inputen och även att jag kan justera outputen. Um, så det här blir ju en fullfjädrad lösning i, i applikationen. Uh, och den har även andra funktioner som iTunes Play uh, och man kan sätta igång iTunes direkt. Man kan recorda direkt från outputen. Klick, uh, så att jag har metronom. Och uh, så har jag den här även då en uh, playback-funktion. Nu är det här bara någon trött gammal låt, jag mixar en gång i tiden. Och det här kan ju vara kanon eftersom det är ihopsatt med programmets klick och så vidare. Så är det väldigt lätt att ha bra backtracks och routa dem precis hur man vill om man använder det. Och eh, om jag har så här backtrack exempel, då kan jag tappa in tempot här uppe. Ja, och så vidare. Och när jag har tappat in tempot, då kan jag gå tillbaka till min före Där. Och eh, säga att jag ska sätta igång backtracket. Då trycker jag igång, trycker igång att jag ska ha en inräkning. Och sen är grabbarna på scenen redo kör köra. Och så kör vi. Då får de inräkning. Så ni ser vad smart va? Eh, man kan göra det med det här programmet. Ja, det finns många andra funktioner som man kan bygga in i det här och jag hoppas på att jag kan utveckla det här och att även Apple utvecklar det här. Jag skulle vilja till exempel kunna ha en knapp här nere där jag har 1-16 kanaler. 17 till 30, vad det nu blir, och så vidare, liksom 32, och så. alltså så att man kan bara switcha om och få en ny kontrollyta och sen vill jag gärna att de optimerar den lite bättre för grafiska resurserna eh, nu är det inte så många från Apple som kommer att se den här filmen och ta åt sig det men eh, när det börjar komma upp i så här många objekt på skärmen, det är därför det hackar lite också. Jag har ett sagt för grafikkort, men det är ändå så att det, det ska klara av att köra minst ett stycke med de här. Så, som nu när jag har haft igång ett tag, nu tar det här programmet att spelar in filma med rätt mycket grafisk kraft också. Men då börjar det bli ganska tungt. Um, och så, alltså, här finns vissa grejer som behöver förbättras, men överlag så kan, har det verkligen stor potential där så att jag hoppas att jag gett er en liten inblick i det här och hoppas att ni blev lite intresserade av min stage nu när ni såg det. Och givetvis så kan ni använda vilka pluggar ni vill och ruta dem precis hur ni vill och bygga exakt vad ni vill. Det finns väldigt stora möjligheter för fantasin i det här programmet. Så ni ser, jag, jag la ju ner till och med tid på att göra egna bakgrunder och grejer. Så att man, man kan göra mycket. Um, och delge mer av er erfarenhet av programmet så hörs vi i nästa film. Tack!